bra chanser att göra mål under ordinarie speltid. Och han gör en lätt liten vrickning. Trycker till lite fint med en backhand och då kan Frölunda publiken jubla. Alltså pucken hoppar och har sig. Och nu kommer man igen. Just Sundström, Niederbach och Lasu. Det är Niederbach som har pucken. Alla är intakt. Niederbach. Ja, men det var en annorlunda dragning. Finns inte med i skolboken. Här då. Vad gör det där? Väldigt skickligt. Niederbach. Johansson, han får väg den här pucken, 2-1, Niederbach har dessutom med sig attativ! Och där är Theodor Niederbach, 2-7 i matchen! En åkning, Niederbach vänder med Lundin, Timmer har kunnat byta en press. Men då vänder åt andra hållet, det kommer Filip Johansson som har med sig Niederbach, spelar för Niederbach! Och Frölunda gör 4-2 i en blixtrande kontring! Oj. Här kan det gå undan istället av Niederbach som gjort mål på just spelvändningar. Här bryter han in och då hinner Roma med. För Frölunda. Oj då, slarvigt uppspel och det kan straffa sig. Inne i slottet. Och där får han pucken! Oj, vilken räddning. Väldigt trångt men också väldigt bra löst av Theodor Niederbach. Niederbach gör det bra. Och så kommer den, kan bli en 3-mot-2 situation. Nej, Händemark är fint med, men det går undan också. Niederbach är på väg framåt. Niederbach tar sig fram till ett eget läge. Börjar nog bli ett möra nu. Skön dragning där. Niederbach skyttar den nästan över och kan Färjestad vända spel. Då kan ytterligare en, två spelare byta. Det blir bara en. Och då kommer det här läget. Skottet. Ja, det blir en passning. Niederbach på returen! Jack på sitt tredje för matchen. Han med sig Rosseli Olsen. Spelar! Och går i turen då. Oh! Långt borta! Niederbach, den passen in är bra för Johan Sundström som kliver in. Och väntar på rätt lägen också. Niederbach. Den här passningen är underbar. Efter Filip Johansson. Skottläge för Niederbach. Lasu ner för Niederbach. Blir väldigt ensam på djupet. Tittar upp, hittar Filip Johansson. Gör en dragning med bra fart också, bryter in på första. Fortfarande löst där pucken. Här då, läget för 3-1! Frölunda! Rosselli Olsen. Snabba vändningar från Niederbach och passningen! Oj, oj, oj. Lätt bakåt lutad.